Är jag som snackar? Ja, jag tror det. Rackarkvarn.se, vi står utanför hall, ja, vad det nu heter, 23. Intelhallen, e-sporthallen. Det här Spring händer. Det här händer. Vi har Karl med oss. Vi har Threat med oss. De har precis spelat klart kvartsfinal. Eller, ja, det kan man kalla det. Relegation. Ja, precis. Relegation match. Mot We Made Fox, som på pappret kändes som ett ganska tufft motstånd. Speciellt efter vinst mot SK igår. Och, ja, de är alltid farliga. Vad säger ni själva? Alltså, We Made Fox har ju faktiskt underpresterat det senaste halvåret, så jag tror det var liksom en, det var bara en match de var mot SK, så de senaste tiden har inte de känt så heta faktiskt. Det kändes ganska tryggt innan ni började spela, eller? Ja, det skulle jag kunna säga. Eller vad säger du? Ja, men det gör det faktiskt, för att vi har ju lite upp på dem så att säga senaste åren, vågar jag påstå, inte halvåret bara för att... Har du något facit? Nej, jo, vi förlorade mål 1. Nej, jag brukar komma ihåg sånt där ibland. Nej, jag tycker inte att jag brukar göra det, men jag tror det gjorde det nu. Men de vann en gång över oss förra året, vi vann 2 tror jag, men nu kan jag fel om det. Är det samma koreaner nu som då? Nej, det är det jag vill komma till här, innan ni avbröt mig. Att de har ju bytt ut han Ari, som enligt mig är kanske, ja, inte Asiens bästa, men Koreas bästa by far. Och tagit in lite nya knickedicker då. Är Solo kvar eller vad fan heter han? Oj, han är kvar, både in-game och i spelet, eller i själva laget då. Ja. Är han elak? Nej, han har tendens att leva sist på rundorna. Okej. Okay. Väldigt, väldigt. Men nog om det, men nej, men de var bättre förr, var det med Ari och vem var det? Hee helt enkelt. H-I-E, ja, uttalet kan jag ju inte gå i god för, men... Så den nuvarande linjen kände vi ganska trygga att spela då, 2-0 i kvarter. Dock lite för jämnt och vann lite för svåra runder egentligen, vi borde ju kunna ha gjort tidigare, känns som. Ja. Men kändes som att ni förde matchen? På ett sätt inte, tycker jag, där. För att vi torskade 3-4 pickar under. Precis, förlåt, 3-4 pickar. Det var lite spänt i alla fall, ska jag säga. Ja, det blir det. Hur viktig är pickar undan 2010? Är den lika viktig som 2009, eller? Ja, det var lite mer 2008. Vinna pickar under var lite mer 2008. Nej, men jag tycker T blir starkare och starkare för varje år. Och får du ner planten på pickarna, även att du torskar den, så kan du alltid göra en köp. Och då ställer du liksom till problem för CT då. Om man skulle göra en graf så blir T mycket starkare mål. Ja, jag skulle säga det. Ja. Kanske inte bara för att vi har gått till T efter skärmar då AK är starkare, utan mer att folk har lärt sig använda AK på ett bättre sätt och göra mer strukturerade köp och så. För att CT måste ju liksom placeras ut på banan 3 och 2 kanske, eller på ena sidan 2 och andra 3. Medan T kan köpa en AK i en digel och ha bomben och bara springa ner och möta de här 2 killarna 5 och 2 läge liksom. Så att T blir starkare, det är väl, tycker jag. Men att skärmarna kan ha påverkat att T blir starkare ändå då? Ja, det tror jag, ja. Definitivt. Det är mycket lättare. Och en längre flashbacks också. Ja, det är det också. Vad var det för något? Alltså att flashbacks sitter ju längre. Ja, det gör de ju. Ja. Det blir lättare att anfalla då liksom. Ja. Det är Vad säger ni om turneringen innan det här då? Gruppspelet? Problemfyllt, ganska problemfyllt. ESL beskriver själva på sin egen sajt, our best event ever. Är det något du kan skriva under innan, på? I alla fall. De sa det innan. Det nej, står fortfarande på sajten. Ja. Man vill ju inte kasta skit på ESL, de håller ju verkligen uppe i sig i hallen här. Det är ju liksom bara egentligen ESL och inte la väl pumpa in ett antal kronor i det här projektet då. Så att det är inte bara, det är inga välgörenhetsgaler liksom här. Men fortfarande, ESL gör ju ett bra jobb. De har ju hållit på länge och det kanske har varit tuffa tider för dem. Och nu håller de i Extreme Master-serien vidare då, lever. Och så hade de lite nätverksproblem som inte egentligen var i deras händer. Jag menar, de sköter ju inte internet här på det viset, utan de kanske sköter deras egna nätverk då. Men internet går ju ut liksom via Cebit, så kommer in massa, vad jag tror jag läste, 1000 IP-adresser som pingar och så. Det kanske är jävligt svårt att göra någonting åt det. Men jag tycker att de har tagit ganska kraftiga beslut tidigt här och skjutit upp Quake och insett att det går inte. Nu skiter vi det här idag och så spelar vi imorgon. Mm. Och de har en hela veckan på sig att klara av det. Så jag tror att de kommer fixa det här. Det blir roligt med stora scenmatcher och mycket publik också. Så hatten av till tyskarna och Turtle Entertainment. Spelar du helst på ESL World Championship, Intel Extreme Edition eller på RZ? Jag tror hellre jag kör här. Så dåligt är det inte. Nej, så illa är det faktiskt. Det är en kvalitetsstämpel. Känns som deras första evenemang, de har failat lite på väldigt länge. När det gäller själva organisationen och turneringen. Men det är fortfarande mycket kvar. Så att, ja. Nu blir det ju helt spännande. Svensk semifinal, helt svensk semifinal. Hur känns det? Det är alltid jobbigt att möta andra svenskar, tycker jag. Så det är, man känner varandra så bra så det blir... Det blir personligt. De har ju den här snubben Gux. Ja, han känner ju han ganska väl, vad jag förstår det som. Blir det hatmatch här? Absolut inte, men det blir väldigt roligt och jag menar... Lite hat? Spela mot... Nej, men vi får ju... Alltså, vi får ju hat mot spelet för att liksom, nu jävlar vi tar dem, men inget hat mot motståndaren här på det viset. Det sparar man till
icke nämnda tyska lag. Mausport tänker på. Vi fortsätter prata om annat. Han hade lite, det måste kännas lite, han lyfte bucklan tillsammans med, inte dig, men med dig förra året. Ja, ja men det kan ju... Så det är lite, jag menar, han, historiens vinstlag. Han kommer ju alla, ett av den liksom, konstellationen kommer ju stå i en final i alla fall här. Ja. Antingen Gux med sina fyra SK-spelare eller oss med Fred. Och vi får se, vem vet. Några av oss kanske kommer försvara titeln här. Antingen gör Gux det eller så gör vi det. Men ja... På pappret tycker jag att våran semifinal är tuffare givetvis. SK och Fnatic kände sig inför den här tärningen, de starkaste lagen här, inklusive Mount som åkte ut nu då. Får inte heller glömma ukrainarna, Navi som har spelat bra. Men, stor överraskning. Ja, jag tippar faktiskt de som ska komma långt här. Vi har prackat mot dem mycket online här den senaste tiden. Farliga. Väldigt farliga. Så det var inte otippat att de vann över Mount. Men... Jo, men det blir en rolig match. Jag tycker ni ska följa den, de flesta som kan ha möjlighet och ratta in på ESLT och allt sånt. Det blir roligt. Stream och HLT kanske? Nej, ja. De kör bara stream på den. Nej, den kan bli kan båda. Kan bli HLT. Ja. Oh, ja. Bresta, mycket evenemang, olika städer. Vad tycker du om Hannover, Sebit, hela upplägget? Bo här, alltihopa? Ja, man... Det är helt okej liksom. Det är väl inget ställe man ska åka på semester kanske, men... Ja, man ska inte klaga. Jag kysste marken när jag kom, jag älskar Hannover. Helig mark! Nej, jag gillar också Tyskland. Gillar som koncept, men... På pappret! På pappret! Men vad heter det? Det är mycket publik här inne. Hur kommer det kännas att spela inför dem? Ja, det är väl inspirerande, helt enkelt, tycker jag. Det känns som att det inte är så jättemånga hejarop på ett speciellt tyska lag. Nej, men det brukar de spara till finalen nu, men nu är det inget tysk lag. Så... Det är lite tråkigt. Ja, hoppas de håller på oss istället då. Vi hjälper oss till seger. Men... Som sagt, det blir en tuff uppgift, verkligen tuff nöt att knäcka här SK i morgon, men fortfarande väldigt intressant och det är ingen man är inte rädd för att spela än, men det blir roligt. Ja, ska vi avsluta där eller har du något mer på hjärtat? På ja, sätt? Jag tänkte Strengths, eran Quake Live-spelare. Ja, han gick ut med någon typ av hatattack. Är det någon PR-trick som kommer från högsta Fnatic-ledningen och något ni kommer att börja med? Jag tror inte tippa på att de är inblandade i den incidenten, men jag kan just stå här och uttala mig om det här. Liksom, han kanske hade en dålig dag. Väldigt dålig dag. Ja, väldigt dålig dag. Det känns snarare som att de har chattat på IRC och så har varit en intervju efteråt typ. Ja, lite så. Man ska inte alltid, vad man än läser ska man inte alltid tro på 100%. Utan vi träffade ju han igår, han verkar vara en riktig ekokille. Vi bor tillsammans med han till och med. Ja, vi gör det. Duschar i samma dusch. Nej, vi duschar faktiskt med alla då? Lag för att vi har inte egna duschar i rummet. Utan det är lite mer... Det är lite campingvarning på vårt hotell då. Är det duschkabiner utomhus eller? Ja, inte utomhus. Nej, alltså det är vandrarhem. Det är som ett hostel. Vanligt vandrarhem. Ja. Det är ingen stjärnstatus. Hur kom vi in på det här egentligen? Ja, e-sportstjärnorna får duscha snålt. Ja, de är helt vanliga snubbar vad det verkar. Precis. Ja. Over and out, så vi syns snart.